Jag tänkte fråga Blero några frågor. Och de kommer nu. Vilken är din favoritmat? Pizza. Okej. Vad är din favoritspel? Call of Duty. Okej. Vad är din favoritsport? Fotboll. Okej. Vad är din favoritland, ja. Nu kan du gissa. Albanien, ja. Fabofilm då? Ja, tack så mycket Blero. Hej då. Jag ska presentera Kamiar Mousavi. Tack så mycket. Och hej. Vilken är din favoritlåt? Min favoritlåt är Justin Bieber, Never Say Never. Vilket spel är ditt favoritspel? Call of Duty Black Ops 2 och Army of Two, Mortal Kombat och GTA The Ball of Eternity. Och vad önskar du dig till julklapp? Assassin's Creed 3 och Sleeping Dogs. Vilket är din favoritsport? Det är taekwondo. Vilken glass är din favoritglass? Jordgubb och choklad är ganska gott. Ditt favoritdjur? Det är hund. Slut. Hej.